Hej och god morgon! Idag är det måndag och jag är ledig. Klockan är typ 9:30 på morgonen, så jag tog sovmorgon. Så jag ska ta och göra mig lite frukost nu. Och så sen ska jag bara chilla ett tag. Och senare idag ska jag fara ner på stan, men det snöar så jävla mycket. Det snöar hela helgen. För en snöstorm. Så jag måste ta en buss. Men jag ska ner på stan. Kolla lite där. Typ kolla efter julklappar. Jag måste börja med det nu för att det är ju fan snart jul. Och så ska jag till barnmorskan. Men jag tänkte att jag skulle göra typ en liten follow me around idag. Prova det. En ny sån. Och inte bara när jag går på fest. Men ni får jättegärna komma med förslag på vad jag ska göra. För att jag har som inga idéer egentligen. Eller jo, jag har någon idé vad jag ska göra. Men det involverar andra. Men ni får jättegärna komma med förslag om ni har någonting kul jag kan göra. Borde ju toppen. Nej, nu ska jag göra frukost. Jag måste bara visa. Kan vi öppna typ där? Alltså det har snöat nu i... Ja men sen förra veckan, typ torsdag. Fredag. Men kolla, det är jättefint. Men som sagt... Jävligt kallt. Fy, vi fryser om fötterna. Ska stänga. Hoho! Men så söt. Tjena. Nu är jag redo att dra till stan. Men jag har lite ångest över att gå ut i det här jävla vädret. Men som tur är så har det slutat blåsa i alla fall. Men det snöar ju fortfarande. Och jag har inga vinterskor. Jag har ett par, men de är ju... Alltså det är typ skoterskor. Powerboots, de vill jag inte ha på stan. Man är inte van det här nu. Vad fan, har blivit vinter på mindre än en vecka. Man är fortfarande van att det ska vara typ höst. Det är alltid så här i övergångstiderna tycker jag. Från vinter till vår och så höst till vinter och sådär. Det är svårt att anpassa klädseln. Jag ska visa hur jag köpte igår. Kolla. En jävla julgardin. Jag är så jävla taggad på julen nu när det börjar snöa och allting. Oj, lampan hänger lite långt ner. Jag har även köpt en ny lampa. Så den ska komma upp en bit. Men ja, jag och Jimmy valde ut den här med tomtar. Set. Köpte även julhanddukar. Åh gud, så ointressant det här blev. Nej, men nu ska jag fara i alla fall. Så vi ses ute i stormen. Woohoo! Det här är så typiskt jag. Jag bor bredvid busshållplatsen, men jag gick ut en kvart tidigare bara för att jag inte vill missa bussen. Men det är bara någon minut kvar nu. Så jag hoppas den kommer snart med på frysa igen. Hej, tre dagar senare. Alltså i måndags. Efter jag hade varit hos barnmorskan och satt in spiralen. Jag mådde så jävla dåligt. Alltså,
Nu vet inte jag, det kanske är någon av ni som ser det här som har satt in en sån där. Men det gjorde jätteont, tyckte jag. Nu i efterhand, jag har haft lite verk de senaste dagarna. Lite grann idag och typ som en vanlig mensvärk. Men alltså i måndags, jag trodde inte jag skulle kunna få på jobbet. Men jag hade att jobba den här veckan. Nu är jag ledig idag. Och det känns ju skönt. Jag har just nu spelat in en hall. Och så ska jag gå ner till tvättstugan, försöka städa lite grann och få kolla det här. Alltså jag lovade min älskade pojkvän att jag skulle städa idag. Men det ser ut som skit här. Jag har inte hunnit så långt än. Jag ska ta tag i det nu. Och så sen ikväll ska jag vara till Paulina. Ska vi ha lite myskväll. Vi saknar henne jättemycket. Har inte träffat henne på jättelänge. Så det blir jättebra. Men ja, då vet ni då läget i alla fall. Att det här är nu torsdag. Jag spelar in här. Gud, jag skakar. Jag är helt färdig. Har inte ätit något idag. Förutom kladdkaka. Ja. Men vi ses lite senare. Puss. Det imiterar inte en handyman, eller vad man kallar och säger att man gör. Vad sa du? Nej, inte. Snyggt. Den är ju sned. Det är bror som har kallat alltså. Jaha. Gud, vad hemskt att du har varit där. Ja, men dra ut sladden. Nej, men jag ska... Jo, för fan. Just det, nu måste jag skriva mig så. Ska jag gå? Ta en platt, en smal, lite platt. En platt sa jag, det här är inte en platt. Är det fel? En platt. Jag hittar ingen platt. Ja, det finns där. Jag har använt den nyss. Här då? Nej. Oj. Kasta. Ja, det gick ju bra. Du är inte så bra elektriker. Var det mitt eller kom? Nej, jag skojar. Jävla påhopp hela tiden alltså. Jag skojar bara. Det gillar jag inte. Det har varit jättebra. Får du med den här? Nej. Fan, fys du? Mm. Usch. Det är bra. Usch. Gurs. Nej, vad fan. Mm. Nej, nu har vi klart maten. Det har varit typ gröt. Det har varit bra med lampan här. Tycker du det? Ja. Var det bra med lampan eller bra med att det var en lampa här? Ja, både och. Okay. Nu ska jag till Paulina. Det ser ingen se mig. Grönt. Kolla mitt nya läppstift. Mörkbrunt, det ser ganska snyggt.
jag tyckte det. Jag vet inte fan hur det ser ut på bild nu, men IRL är jävligt styggt. Vad det är kallt ute. Nu ska jag gå till bilen fort som fan. Okej. Let's go to Paulina. Det är gött i alla fall. Var den god? Det är inte sant. Vem hoppar du med? Jonna. Jonna faller. Det var bra av mig. Hur duktig är du? Ja. Alltså det här kan gå åt helvete. Lill-Jonna. Men nu ska vi... Det var bra. Ja. Men du ska se den här landade på skallen. Vad ska jag göra? Perfekt. Helvete. Du kanske... Duktig. Hahaha.